formerats. Och feminismens tanke under 1800-talet är att man kan föra dialog med de stora patriarkala ideologierna, framförallt liberalismen och socialismen. Feminismen splittras i en socialistisk gren och en liberal gren, där man i princip i bägge fallen säger till männen så här: snälla du farbror, kan inte vi också få medborgerliga rättigheter, arvsrätt och social säkerhet och trygghet och så vidare? Kan inte vi också börja ses som människor? Feminismen är radikala idén att kvinnor är människor. Ja, lilla gumman, det kan vi nog kanske tala om en annan dag. Men gud vad söt och fin du är. Du är så himla vacker. Ska du inte gå och natta bebisen nu? Men det spelar ingen roll att det är vacker, säger kvinnorörelsen. Det är oviktigt i sammanhanget. Det är inte viktigt att vi kan tala om med mina rättigheter och så vidare. Ja, det ska vi göra en annan dag. När då? Ja, en annan dag. Och så där håller feminismen på under hela 1800-talet. Tills man under 1900, början av 1900-talet, väljer en helt annan taktik. Konfrontation, konflikt. Nu gubbjävel ska ha rösträtt. Ja men snälla lilla, håll käften med ditt jävla snälla lilla gumman. Jag ska fan ha rösträtt nu. Hur kan en gubbsläm, du kan dra åt skogen. Nu går jag ut och demonstrerar och skriker och gapar på gatorna. Votes for women, votes for women. Men det här är ju fruktansvärt. Polis, kan inte gripa de här? Så griper som polisen ut igen på gator och torg, skriker och gapar. Bryter, tar konflikt med den normativa strukturen i samhället. Kvinnor är inte människor, kvinnor är någon sorts halvapor som sitter och nattar barn. Tar sig ut i samhället på gator och torg. Och det här är den dyrköpta erfarenheten för alla demokratirörelser under hela världshistorien. Framförallt under moderniteten sedan 1800 framåt. Att det är först när man tar konflikt och går ut i samhället och kräver sin rätt. Det är först då någonting händer. Tyvärr, man önskar att det var annorlunda. Men den som har makten, om jag ska dela med mig av makten till dig som sitter här på auditoriet, det betyder att jag måste kliva lite åt sidan, eller hur? Då tycker jag att min makt devalveras. Så jag kommer aldrig frivilligt släppa upp det här. Framförallt får du inte låna min mikrofon, utan håller där du. Så ska du ha en del av makten här på auditoriet, då måste du bryta dig upp. Och så, nu flyttar du på det, Henrik. Och då kanske jag upptäcker till min förvåning att det blev inte så mycket sämre för mig här. Fick jag ju sällskap. Kan man gå och ta en fika efteråt. Eller så skiter vi det. Du förstår principen i alla fall. Jajamän, det är bra. Det vill säga, för mig är historievetenskap mycket mindre liksom en studie. Hur var det förr då? För mig är historievetenskap mycket mer ett studium av förändring. Hur sker förändring? Hur sker till exempel samhällsförändring? Eller förändring i relationer till bland olika grupper och så vidare? Och där ser vi liksom att historien upprepar sig. Nej, det tror jag inte. Den går runt. Nej, det tror jag. Utan istället så ser vi då ett samhälle ständig förändring. Där till exempel graden av demokrati kan öka ett samhälle. Vi släpper in nya grupper i samhällets beslutsprocesser, i den här dialogen med samhället och stat. Inte det. Samtidigt som vi kan gå åt andra hållet. När man då är som, nej usch, inte de där otäcka andra människorna, de får inte vara med. Ta bort dem. Och det här är då liksom en ständigt pågående process. Istället för att säga att demokratin fyller 100 år i Sverige i år. Vilket man kan göra i och för sig. Men det står inte mig. Men istället för att säga så kanske man kan säga att Sverige som alla andra samhällen och stater befinner sig i en ständig förhandling. De homosexuella, bögarna, flatorna i Sverige har idag helt andra rättigheter än man hade på 1940, 50, 60-talet. Det har nog varit en sån bra demokratikamp. Medan synen på muslimer till exempel i Sverige har blivit mycket, mycket mer fördömande sen herr Omar var med Ture Sventon, när någon har läst Ture Sventon. Herr Omar såg på Ture Sventon med ögon outgrundliga som arabiska ökadatten. Det är en ganska orientalistisk men ändå väldigt respektfull syn på muslimen. Men idag ser samhället gärna en sorts fradgetuggande islamisk terrorist. Sådär. Då ser man liksom hur demokratin fungerar och drar åt olika håll. Rasism kontra inkludering till exempel. Martin Luther King, som jag tycker om att tjata om, påpekar att demokratin får aldrig vara objektiv. En demokrati får aldrig vara objektiv. Demokrati måste ständigt bli subjektiv, vara subjektivt hängiven sin egna ideal. Betänk den monumentala betydelsen av denna sanning, sa Martin Luther King. Han menar att utsatta grupper har inte bara rätt att göra motstånd mot förtryck, utan man har en plikt. Rosa Parks, när hon sitter på bussen i Montgomery, Alabama, trots att hon är svart, har inte bara rätt att resa sig, sitta kvar i bussen, trots att det är olagligt för henne. Utan hon har också en plikt att göra det.
Och du och jag, om vi är demokrater, har en plikt att sätta oss bredvid Rosa Parks och säga: bra Rosa, sitt i bussen, du har också rätt att sitta här. There comes a time when silence becomes betrayal. Det kommer en tid då tystnad blir förräderi. Det goda samhället, demokratin, talade Martin Luther King om som en dröm. I had a dream today. Men det var en uppnåelig dröm. Det föddes liksom i en era av optimism. Optimistiska tider är mycket lättare att göda demokrati än dystopiska samhällen. Tack så mycket! And cut! Ja.